jag är en fin familjekille. Jag har varit gift med Rut nu i 27 år. Tänk vad tiden går. Ja, det blev jag varse här om natten. Jag hade gått och lagt mig, precis börjat gå ner i drömsömnen. Då hör jag Rut desperat inifrån badrummet. Älskling, älskling, jag är deprimerad. Va? Så är du deprimerad? Vad är det? Nej, men jag står här naken i badrummet och tittar mig i spegeln. Och älskling, jag ser inte mina bröst. Älskling, vad säger du? Den spegeln räcker väl ner till navel? Ja. Misströsta inte, jag ska köpa en tilläggsspegel och sätta under. Nej, men det är inte bara det, sa hon. Jag står ju här och studerar mig och ser att jag har såna påsar under ögonen och rynker runt ögonen. Rynker i pannan och rynker runt munnen och citronhud och celluliter och ridlår och jag har fått gäddhäng överallt. Säg någonting som gör mig på bättre humör. Ja, jag sa, du har inget fel på ögonen i alla fall.